egentligen samlats här en gång till, ännu en söndag, för ännu en till mukbang. Jag kör en mukbang här på min kanal varje söndag, så tryck på prenumerera och häng med. Idag har vi sushi här framför oss, för jag vet inte ens hur många gånger jag ätit sushi här på min kanal, men mycket, och det med all rätt, för det här är otroligt gott. Idag blev det lax nigiri och en spicy tuna roll, om jag inte minns helt fel. Gud, var det ens det jag beställde? Jag tror det. Minne som en guldfisk. Spicy tuna roll, bläckfisksallad och en shake sushi. Stället jag beställde ifrån hette Sushi Sukai Kungsholmen. Yum! Shake sushi vet jag inte vad det heter, men det är liksom lax nigiri. Så låt oss dyka in, tänkte säga, men vart fan är mina pinnar? Snälla! Why do bad things happen to good people? Här. Först och främst hoppas att ni hade ett jättefint julfirande, ni som firar det. Den här ska kanske öppnas, den är fylld till bredden. Har ni några roliga så här, nyårsplaner? Alltså, jag och min vänskapskrets känner lite så här att vi vet inte än, men vi vet att vi ska fira med varandra. Mer än så, I don't know. Vi var lite inne på att så här, hyra en stuga eller så här, Airbnb, något hus typ, men det var liksom lite för alltså, tätt inpå påtänkt att vi skulle hyra i så fall, och det var antingen skitdyrt eller jättelångt bort, eller bara så här, så vi kände att maybe not. Vi vet inte än vad som händer, men någonting lär väl hända. Så nyårsplaner är alltid så här, det blir väldigt sällan som man planerar om man liksom inte börjar planera i typ så här oktober, november och så här hyr något ställe och åker dit en vänskapskrets, för då vet man ju vart man ska. Ja, ja, det blir som det blir. Skål! Mm. Mm. Det är sällan jag beställer annat än nigiri. Men det här, den hade kunnat vara lite mer spicy. Alltså, okej. Okay. På onsdag nästa vecka så kommer det en video som ni kommer dö när ni ser det här. Alltså, jag och Bea gjorde en video där vi alltså åt starkare och starkare nudlar. Och de sista är de här 2x spicy, extremt starka nudlar som så här folk gör så här fire hot noodle challenge med. Och typ där, de var alltså killer. Jag satt och grät och Bea bara, yeah, I can't do this. Hon tog typ en tugga och bara, jag dör. Så den videon har ni verkligen att se fram emot. Det kommer bli askul att också redigera den. Jag har inte börjat med det än. Just det, för er som inte såg min mukbang när liksom pratade om det här. True Crimes tar en liten paus fram till efter Mello. För jag har lite andra saker att fokusera på at the moment. Och de tar ett tag. Och liksom skriva ihop och producera och allt möjligt sånt. Så de tar en liten paus men kommer tillbaka, så don't you worry. Jag tänkte att vi skulle börja prata lite grann om så här, typ det här året. För att jag vet inte riktigt hur det ser ut med. Jag funderar på att klippa ihop till min så här sista, alltså årets sista mukbang. Ett typ ihopklipp av årets alla mukbangs med typ så här, kanske bara mat, alltså så här, ät ljud. Det är bara sitter och äter och inte pratar. Det vore kul, för att det är många av er som har så här, frågat mig om ASMR-videos. Jag tänkte att det kan vara nice att bara klippa ihop en lång matvideo på när jag äter en massa olika maträtter. Vad känner ni om det? Lämna gärna en kommentar på om ni tycker att det är en rolig idé eller inte. Jag tycker att det vore svinkul, men jag vill bara veta om ni vill se något sånt. Men det jag tänkte komma till är att jag vill prata lite grann om så här, det här året. För att det här har varit alltså typ det bästa året i mitt liv so far. Jag är säker på att nästa år kommer säkert toppa det här. I don't know, jag manifestar. Nästa år kommer toppa det här året. Because this year is a bottom. Det här året har verkligen varit jättebra. Jag kom ut, jag släppte en dokumentär. Jag har bara mått otroligt sen jag så här kom ut och allt bara gick bra och ni har gett mig så jävla mycket kärlek och jag har bara jag känner att jag har vuxit så mycket som så här person bara på vadå 10 månader. Det släpptes i februari. Jag kom ut då och dokumentären släpptes ju samtidigt som allting, och det, jag vill bara säga ett enormt typ tack för att ni har hängt med mig i både mukbangs och vloggar och allt möjligt på mina sociala kanaler och bara pushat mig och stöttat mig och funnits här. Jag vill bara att ni ska förstå att jag är väldigt tacksam för att ha er i mitt liv och här med mig varje söndag och bara käka tillsammans. Det här har varit så himla nej, men det här året var väl också så här
födseln av mina mukbangs. Jag började lite grann förra året, men sen så hade jag ett uppehåll och sen så körde jag igång på riktigt, jag tror det var i år. Och det har varit så nice. Jag känner att, alltså många har också skrivit så här, att det hjälper till med er relation till mat, att man har någon att liksom äta med, och att, jag vet inte, att det blir så här sällskap, man tänker på något annat och man blir också sugen på mat för man ser någon annan liksom äta och man äter själv. Och det, jag är så glad att liksom kunna typ hjälpa till när det kommer till sånt. Jag fattar liksom också hur jobbigt det kan vara med en liksom jobbig relation till mat. Jag har själv haft lite ätproblematik eller matproblematik så att säga. Och jag vet inte, såna här, jag ska bara äta det här. Att sitta här har liksom även för mig varit väldigt behagligt bara, för att jag får liksom, alltså så här, jag pendlar väl lite grann i perioder med min relation till, nu okej, trigger warning, hello, tycker ni det är jobbigt att prata om liksom skev relation till mat, heads up, det jag ska prata om nu. Jag går väl lite grann i så här perioder när det kommer till min relation till mat, och den ibland kan så här pendla lite upp och ner, och den är, ibland kan jag bara hamna i en svacka av typ gamla mönster av min liksom tidigare ätstörning. Inte att jag säger faller tillbaka i den, men att jag hamnar i, alltså, i liknande mönster. Och sen så, det är oftast kopplat till om jag inte själv mår bra eller liksom känner att jag inte har kontroll över livet, och då blir det som att jag måste få utlopp för mitt kontrollbehov via att kontrollera typ mitt matintag. Det blir så jätteskev liksom relation där. Och det vill komma till att såhär, mukbangs också för mig varit jättenice. Att bara såhär, varje söndag, jag vi spelar inte in de här på söndagar dock, men såhär, en gång i veckan åtminstone sätter jag mig ner här och bara fokusera endast på såhär god mat och bara umgås, prata och ja, men att njuta av mat. För mat är inte farligt, mat är bra för oss, mat gör oss starka, mat ger oss fucking näring, mat ger oss allt vi behöver. Och jag behöver själv ibland påminna mig om det när jag själv hamnar i en svacka, och då är det väldigt skönt att liksom ha mukbangs. Så jag började mina mukbangs med att äta väldigt mycket mat, och det var så här maxat som fan, och jag insåg att nej, jag är liksom ingen sån typ av mukbanger som ska äta mängder av mat. Jag äter jättegärna god mat, men jag kommer äta i en portion som gör mig mätt, och jag kommer inte pressa för att, gud, det här har jag liksom inte pratat så mycket om, men hetsätning och sånt var en del av min ätstörning och så. Och jag ville, det kändes alltså lite triggande när jag började och så äta jättemycket mat i början av mina mukbangs, för att ja, men jag blev bara triggad av att det nästan kändes som att jag hets åt här, för att jag kände mig mätt, men ändå så pressade jag för att det skulle liksom bli en nice mukbang och man skulle äta skitmycket. Och det är bara inte den typen av mukbang som jag vill göra. Jag vill bara vara ett så här, ja men matsällskap och en liten så här middagsdejt här på söndagar. Som ni vet så är jag väldigt öppen med mycket av saker som jag går igenom, och jag tycker att det, alltså för min del så finns det en skillnad på saker som är personligt och saker som är privat. De privata delarna låter jag liksom vara privat, men de personliga delarna, så jag tycker om att dela med mig av sånt, för att jag har väl alltid gjort det och jag vill fortsätta göra det, och jag vet att det hjälper vissa människor, och det gör mig jätteglad. Vissa människor blir bara såhär, ja men underhållna, känner att man kanske har någon att hänga med. Okej, okay. Jag får kommentarer ofta om att jag är folk såhär comfort person, och att man blir såhär lugn av mina mukbang, så att man känner att, ja men det är bara såhär, I feel safe. Och det gör mig superglad. Så att, här är ni alltid safe, här är ni never judged. Hej. Just det, på tal om det här året och det jag snackade om innan, alltså dokumentären och så. Jag har blivit nominerad i QX Gaygala, och jag var så himla glad om ni ville gå in på länken i min beskrivning och rösta på lilla mig. I både årets film och årets HBTQ. Så, tillbaka till
det här året. Jag känner att jag svävar iväg i sidospår konstant. Men det här har varit ett så himla bra år bara. Det började väl med lite panik om att just komma ut och allt det där. Det var en sån big deal. Jag började spela in min dokumentär i september. Och sen så var det massa panik över att säga, åh gud, snart ska den släppas. Oh my god, sen skulle jag spela in min komma ut video som jag inte kunde spela in i en sittning. Så jag spelade in den i typ tre. För jag bara behövde samla mig och behövde liksom tänka om och behövde säga exakt som jag kände. Ibland kände att jag så här, fick inte liksom fram orden och kunde inte sammanfatta och lalala. Det fick bli så att jag satte mig ner i tre sittningar. Men det blev väldigt bra och den videon är jag jätte liksom stolt över. Och det känns också så sjukt att så här, kolla tillbaka på till exempel den videon eller på gamla mukbangs eller whatever. Och bara så här, gud, det har hänt så mycket. Alltså bara sen jag kom ut och allt sånt här. Jag är bara så glad att liksom den person som jag här, ser mig som sakta men säkert växer fram och även visar sig liksom på utsidan. Tits are growing. Jag går närmare och närmare mitt operationsdatum. För jag måste ju få lite vävnad och sånt. Eller mer vävnad än vad jag har. För jag har börjat få ganska mycket ändå. Tills jag då kan göra min bröstoperation. Vilket är i september. Då har det gått ett år och min kirurg som jag ska gå till då sa att så här, men ungefär ett år behöver vi gå på hormoner innan vi kan påbörja någon liksom bröstoperation för just att vävnaden ska vara där för att det ska kunna täcka sig implantaten så att det ska se natural ut när man väl får sina tits. Och jag vet, jag får kommentarer om det här också, men så här, jag vet att bröst inte definierar the woman, men I would like some tits. Okej, okay. Så jag snackar ur det här, alltså ur ett liksom individperspektiv att säga, jag vill ha de här brösten. Det betyder absolut inte att man måste ha en viss typ av bröst för att vara kvinnlig och allt sånt där. Nej, det här är bara min resa till att transition my body till kroppen som jag liksom känner mig som på insidan. Och nu får liksom vara en del av det. Gud vad den här... Ah. Nej, den här gick det inte bra för. Den här är för full. Kort och gott, jag har bara haft ett väldigt, väldigt bra år. Och jag har liksom börjat leva mitt liv igen. Alltså, det var verkligen så här på paus en så lång tid för att jag tänkte bara på hela så här, att komma ut, att jag inte hade kommit ut än. Vad ska folk reagera? Lalalalala. Och nu, alltså sen i februari, push, play, stop, rewind, som Miriam Bryant would have said. Så tack för ett fantastiskt år. Jag hoppas att ni också har haft ett otroligt år. Nu känns det som att jag ska avrunda mukbang. Det ska jag inte. Jag vill bara appreciate this year, appreciate you. Och så hoppas jag att vi får ett otroligt nästa år. Eller så här, nu ska vi manifestera. Nästa år kommer bli otroligt. Och på tal om nästa år, gud vilken fin segue. Speaking of next year, jag och Bea ska äntligen släppa vår podcast. Och det gör vi den 26 januari. Vi satte datumet idag, så att om ingenting ändrar på sig så blir det den 26 januari som vårt första avsnitt kommer. Vi har än så länge spelat in två stycken avsnitt. Det andra spelade vi in idag. Men det första avsnittet är redan redigerat. Vi har lyssnat igenom det och det, alltså förlåt, men det är så bra. Alltså både jag och Bea satt och så här, lyssnade igenom det och bara såhär, jag hade älskat att lyssna på den här podden. Och hon bara, ja, same. Så att det här är ett väldigt bra tecken på att jag är bara väldigt säker på att ni kommer älska den här podcasten. Och den släpps då som sagt i januari, och mer info om det kommer. Men jag tänkte gå in lite grann på en grej som vi... Oh! Och jag är helt säker på att ni kommer lära känna både mig och Bea på ett helt annat sätt. För att, alltså jag menar, det är en grej att sitta här framför en kamera och snacka om saker som man vill snacka om. För jag sitter ändå själv här. Och jag har liksom ingen att säga bolla med. Och om jag vill ta om någonting, då tar jag om någonting. Och det är liksom, det är inte samma sak som att sitta och prata med en faktisk person. Fastän det känns som att vi sitter här och snackar, då blir jag, ja. Det blir ju en liten annan sak när man liksom sitter. Speciellt i en podcast också. För att det är liksom inte så här, nu ska vi klippa en YouTube-video snabbt. Typ så här, om vi gör en collab och sitter och snackar. Då kan man ändå så här klippa ner det och lalala. Medan en podcast, man klipper ju ner det. Men det är bara så, det är bara babbel. Allt från fisting till att influencers i väldigt många liksom sammanhang är typ fett fake. Och det är verkligen så här, taket är väldigt högt. Ja, så säger man. Det är både seriösa saker och också väldigt lättsamma. Och det är bara fett
kul. Och jag menar, Bea är väldigt, alltså hon är väl personlig på sin kanal, men hon, alltså det är en helt annan sak att lära känna henne i ett forum där hon inte gör så här ett koncept. Hon är ju väldigt så här kreativ och väldigt konceptbaserad på sin kanal. Medan i podden är det bara så här skitsnack mellan två bästa vänner, och jag är så taggad på att ni ska få ta del av den här första avsnittet. Fan vad jag ville säga. Ja, det är en sak som jag vill ta upp som vi pratade om idag. Som så här. Ja, ni kommer liksom få liksom the full story i andra avsnittet av podden. Men vi kom in på, hur fan kom vi in på det här? Jo, vi snackade typ om så här, våra, ja, men läggningar och jag vet inte exakt hur vi kom in på läggningarna. Men på något sätt så kom vi i alla fall in på ja, det var någonting om att typ ragga på tjejer versus att så här, ragga på killar. Eller jag vet inte exakt vad det var, men det var samt, ah, okej, okay. Jag försöker inte tänka samtidigt som jag pratar, men jag kommer inte på det. Hur som helst, vi kom i alla fall in på att jag var i Köpenhamn för ett tag sedan. Och jag gick in på en klubb och såg typ den absolut vackraste fucking tjej jag sett i mitt liv. Och det visade sig att hon tyckte samma sak om mig. Och så jag gick in på klubben och jag bara, oh Jesus Christ, what the hell. Hon såg ut som så här Lana Del Rey typ, fast inte Lana. Hon var verkligen en vibe. Alltså tänk er Lana fast i typ sportkläder. Och ja, men först var vi på klubben och först tänkte jag bara så här, oh my god, oh my god, oh my god. Och sen så började jag prata med Anton André som jag var där med och bara såhär, Jesus Christ, this fucking woman är det sjukaste jag sett i mitt liv. Och sen så kom hon närmare och närmare och närmare. Jag ska berätta liksom hela storyn, men egentligen det som hände var att hon var väl lite så här the one that got away, för att och jag blev fett så här stressed out. Jag ska berätta för er vad det var som hände. Alltså, okej, okay, jag är pansexuell och jag dras väl till lite alla möjliga, och så länge jag känner liksom en vibe och så länge jag tycker någon är nice, då kommer jag go for it. Och det var väl samma sak som här. Oh, vad fan är det som är på min kamera? Whatever, det var det som hände här. Jag bara såg henne och bara, Jesus Christ, ja. Long story short, ni kommer få höra the long story in the pod. Men det var, vi började snacka och jag blev så här fett stressed out för att jag kände, alltså jag blev så himla så här jämförande och så här, min självkritik typ tog över, för att hon sa literally till mitt ansikte, hon bara, jag tycker du är typ en av de vackraste tjejerna jag sett i mitt liv, och typ du, alltså jag vet, det var så himla, jag bara, Jesus Christ, jag bara, detsamma. Jag började bara bli liksom väldigt så här övertänkande, och sen så när vi kom lite längre in i konversationerna så var, alltså så klickade vi inte heller så där jättemycket, utan det var mer så här, wow, you're so gorgeous. Och sen så, ja men, vi kanske inte matchade, alltså hennes vänskapskrets och min vänskapskrets var inte the biggest click, och inte mellan henne och mig heller, men it was a very nice moment fram till det. Jag borde så här bara went for it, för så här, hon visade väldigt mycket att she wanted this. Och jag borde bara så här went for it. Jag tror inte att vi hade liksom gjort något mer än typ så här hångla på klubben kanske, men still, that would have been fun. Och jag hade inte känt så här, jag fastnade i mitt huvud, jag fastnade liksom i tankar som jag inte ens tror att hon tänkte, för att obviously så var ju hon into me, och så sa hon också saker till mig som var så här, oh, you hot. Och jag sa dem tillbaka, men jag liksom agerade inte på det mer än så, för att jag blev så här, gud. That was it for my story. Det kanske låter jätteantiklimaktiskt, men jag ville egentligen bara så här snacka om det faktum att jag måste bara släppa, vilket jag typ har börjat göra, men jag måste bara så här släppa saken om att vill någon ha mig, då vill de ha mig, punkt. Jag ska inte övertänka, varför vill du ha mig? Att mina typ så här inre demoner ska sätta stopp för att bara experience a nice moment. Mer om det här i podden, men jag lärde mig av det misstaget att så här, är någonting nice, om man klickar, just act on it. Alltså, varför ska man övertänka? Och liknande saker har liksom hänt även när det inte har handlat om så här att flirta med någon eller whatever it is, att övertänka det, utan även så här ibland. Nu, som sagt, det här, alltså sen jag kom ut och så har jag liksom verkligen gjort jättemycket framsteg i
min självkänsla, mitt självförtroende, allt sånt där. Jag mår verkligen mycket bättre. Jag ser, alltså jag uppskattar mig själv mer och jag tycker jag är bättre och lalala. Och liksom den delen börjar verkligen landa också. Men innan det så är det så här, ibland har jag liksom inte gått på vissa saker för att jag bara kände att jag, alltså ibland kan liksom, alltså nu är det absolut inte så, men så här, innan kunde jag komma in i ett rum och bara inte typ ens våga snacka med någon om de inte snackade med mig, för att jag kände att så här, varför skulle någon ens vilja snacka med mig? Det låter jättedjupt, men så här, jag hade en väldigt skitig självbild innan, och det har satt stopp i många typ situationer, för att jag har bara fastnat i mitt huvud och börjat så här övertänka och sen kommit in i en dålig spiral av att jag bara, om jag mår dåligt så bara typ radar jag upp ännu fler saker för att bara gräva mig längre och längre och längre ner i hålet av självförakt, och att jag typ inte skulle så här vara ett bra liksom umgänge, eller så att jag inte typ tillförde så mycket till gruppen, eller att jag inte gjorde bra videos på YouTube, eller inte, alltså det var allt ifrån så här jobbrelaterade saker till privatliv, så här vänner och så vidare, till interaktioner med nya människor, till whatever it was, så var det alltid någonting i bakhuvudet som bara så här ibland kunde fucka mig. Nu jag är så glad att liksom det inte är så längre, inte och inte, men så här, det är verkligen mycket, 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 mycket bättre idag än vad det var för, let's say, 2 år sedan, 3 år sedan. Så skål, nu kommer falla sönder, hallå, så. Skål för personlig utveckling och för att, ja, tro på sig själv mer. Fy fan, carpe diem. Jag tror att det här blir min sista bit, jag är fan med mätt alltså. Okej, mina vänner, jag ska på en sånglektion om en halvtimme och jag känner mig väldigt mätt och belåten. Jag hoppas att ni har haft en jättefin söndag och vecka och allt möjligt, och att ni får ett jättefint nyår. Jag har ett ludd här i min näsa bort. Det var allt för mig här idag. Puss och kram, stay flawless, I love you.